Tjena, vi är här i Kläppen idag och tränar inför VM. Ska jag kolla in på dig eller in i kameran förresten? Jag ska ju liksom presentera videobloggen. Men ska jag, när du filmar mig ska jag kolla in. Men ska jag kolla in i kameran? Det är lite konstigt att kolla så, men du ska kolla på dig. Tja! Måste visa entusiasm. Nu är vi här i Kläppen, har en perfekt uppladdning inför VM nästa vecka. Vi köttar på hårt och ja, det ska bli kul. Tjena allihopa, nu är vi här i Kläppen och vi tränar hela landslaget på Bergen. Och ja, det är alltså träningen inför VM som kommer nästa vecka i Aspen, Colorado. Ja, det blir grymt, nu kör vi. Jag får inte på mig den här jävla jackan. I believe fly. Fortfarande problem alltså, Henke. Det går inte att stänga. Du testade det igår eller? Ja. It didn't work, jag stod där. Det är där inne, har du en tandpetare eller? Har du någon liten pinne? vad fan. Ska vi se om det funkar? Ja. Åh, kanon. Gotta get some lunch. Ser gott ut. Äckligt. Mm. Vad hängde du dina kexer? Wow. Stått och höll på och kämpat. Mm-hmm. What's up? Pucko. Puck. Pucko. Apucka wucka. På YouTube. Ja, utbildar sig och blir jaktsoldater utan mat eller vad? Det är helt sjukt. Inte så bra. That is good. Cheese not so good for me but. Shout out Kim Boberg. Tack för handskarna. Shout out Frida Karlsson. Fan vad gott det så här ska bli alltså. Oj. Vet inte. Banger Dalarna. Ja. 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 Boom. Wow. Ja, nu har vi kört lite airbag här i Kläppen. Nu håller jag på att bara slänga ut lite vatten här. Håller på att packa bilen och sen dra till Arlanda. Sen är vi redo att flyga. Så vi åker nu och då blir det åka av. Let's go! Men fan, det är så jävla stort där. Här var inget bra. När ska jag droppa då? Nej, du. Varför dör ni inte? Mellan skotten. Oh! Nej! Sitta resa! Nej! Bullshit spel alltså. Får jag köra en match till? Ja, kör. Det är som att du och jag har kört på Fortnite. Du har kört kanske 100 stycken. 1000. Om jag spelar 1000, hur många tror ni Oscar och Hugo har spelat då? Jävla skit. Välj van. Jag kan inte vinna allt. Det är det gamla... Oj.